Visar sig.
Nu ska vi sluta av med en låt som ni får gärna sjunga med om ni kan refrängen. Vi ska nämligen avsluta och tacka för oss för den här stunden med Halleluja, eller Halleluja, Lilla Kåns. Den kallas också Decembernatt. Manskör som ska få presentera sig. Så välkomna då!